jag heter Astres och är här med Petre Star. Hur är läget? Bra, väldigt bra. Bra. Kul, är det nice way i Stockholm? Ja, väldigt. Som mitt andra hem. Det är så? Ja. Du har varit här mycket eller? Väldigt mycket. Du växte upp i en liten by va? Stämmer det? Ja, det stämmer. Vad heter den? Bergkåk. Bergkåk, mm. Okej. Okay. Hur var det? Det var väldigt fint. Vi, eller jag följde, jag var lite av den generationen som levde akkurat för vi fick mobil och sociala medier. Ja, så vi gick ut upp i nabolaget och banka på dörrar och lekte i gatorna. Och så fick vi vara väldigt självständiga. Mm. Och fick väldigt mycket frihet för det var så lite och tryggt. Så det var helt fantastiskt. Det var fantastiskt. Ja. Du är en sån lite arg då över den här, inte arg men du tycker synd om folk som inte lever i den här generationen innan mobiler. Eller ja. Du är nöjd? Nej, jag syns det är förfärligt. Man ser ju inte barn leka i gatan längre. Och så ofta, hvis jag går tur, går på sån promenad i Oslo, ja. Så ser man en familj som går promenad och så går alla kidsna med mobilen och går på Snapchat. Spelar ja. Men jag såg i en video när jag gjort lite research då. Du hade en så här bittersweet känsla inför att sluta i skolan. Ja, väldigt. Ja, jag exakt likadan, så okay. Jag tänkte att vi kunde ha lite terapisnack om det här. Okej, ja, men flott. För att alla andra bara, oh, äntligen så här, sluta skolan liksom. Hur kände du när du slutade? Men slutade du, gick du färdig? Eller, ja, okay, för du hoppade av. Jag hoppade av. Ja, jag tror det var därför det var lite bittersweet. Ah, skolan är helt fantastisk. Mm, och det sociala är kult. Men jag följer ofta att hvis man säger det, så blir folk såhär, skolan är kul, du. men ändeligen så fant det någon som också syns att skolan är kul. Exakt. Go to school, kids. Don't drop out, kids. Du kanske inte är så bra förebild ändå. Nej, kanske inte. Challenge. Ja, det är så, jag kommer säga ett ord. Okej. Okay. Sen får du 10 sekunder på dig. Mm. Och tänka ut en låt. Om du vill får du börja sjunga på den eller bara säga texten. Åh, herregud. Första ordet. Cold. You're so nice, you're just like a sweater, and I need you to hold, because without you, I feel so cold, whoa. I feel so cold, you're like a sweater, woo! Without woo! You to hold, I feel so cold. Wow, vilket fram, vad är det för låt? Jag känner inte igen det. Nej, det skulle man inte laga en låt nu. Nej. Hä? Åh, man ska synga. Kom du på den låten nu? Nej, jag tänkte att man skulle en redan existerande låt. Du får ett ord och sen så ska du liksom... Åh, fy fan. Okej, greit. Geni här alltså. Nej, men jag tror att challengen var att du skulle säga ett ord och så på 10 sekunder ska jag komma upp med en låt. Oj. Orimlig challenge. Du ska koppla ordet till en låt som redan finns och sjunga den. Då kör vi nästa ord. Första ord. Första ord, ja. Första ordet okay. I den här challengen. Hurt. When it hurt, but it hurts so good, do you take it? Den klarar du enkelt. Det var ju hurt so good, va? Yep. Med Astrides. Nästa ord. Love. Stämmor. Vackert. Nästa. Coffee. Hur går den? Ah. Nej! Du hade någon? Ja. I know the way you like your coffee in the morning. Ooh. And you know my place like the back of your hand. Känner inte igen, men det låter trevligt. Men det verkar poäng. Nej. Ett halvt kanske. Blid. Ah, did you forget? I've got to think of the emotion. Yeah. You live and you let till you start to bleed. Det blir liksom som beat for beat. Ja. Att jag säger för mig, liksom, har det beat for beat i Sverige? Beat for beat? Okej, okay, never mind. Va? Woman. You believe God is a woman. And I... Feel it after midnight. Och du sa att den här challengen skulle vara svår. Nästa ord. City. City. City? City. City of... City of angels.
var det tid dock? Det är frågan. Så jag vet inte. Det får vi nog se sen i redigeringen. Han sa ett poäng. Okej, det är han som är domare, antar jag. Sista ordet. Emotion. Åtta. Ah! Did you forget? I've got a thing called emotion. What a girl. Astrid S, tack så mycket. Tack för att jag fick komma. Kom du på den låten nu? Nej!